En tidsplan kan vara bra att göra så att den nyanställde kan få en överblick över olika arbetsuppgifter. Tidsplaner kan göras och se ut på olika sätt. Ett så kallat Gantt-schema är ett exempel på en tidsplan. I Gantt-schemat noteras olika moment och sen görs en bedömning av hur lång tid de olika momenten förväntas ta. Schemat synliggör tidsplaneringen för den nyanställde men också för de andra medarbetarna. Med hjälp av Excel kan du på ett enkelt sätt skapa ett snyggt tidsschema. För in förberedelser inför anställningen. För in datum för anställningen från start till slut. För in schemalagda uppföljningsmöten. För in andra planerade moment och aktiviteter. För in andra tidpunkter som du känner till till exempel helgdagar och semestrar. För in de olika momenten från utbildningsplanen.